Hej och välkommen till Veparts Garage. Idag ska vi montera coilovers på våran 745 från 85. Och just på de här då, det är ju 240, 740 och 940 är det lite speciellt för att du har ju inte ett utbytbart fjäderben då som man har på nyare modeller. Så därför kommer man behöva lossa fjäderbenen här då och kapa av det och sedan svetsa på det nya då. Så att på det här fjäderbenet då, det här är ju ett från BC Coilovers som vi säljer i webbshoppen. Så kommer man att kapa av det befintliga då, och då går ju den röret då från fjäderbenen går ju in i det här röret. Och så kommer man få svetsa på runt omkring här då. Och ja, coilovers är ju fördelen med dem är att de är ställbara. Man kan ställa höjden och på de här från BC då så kan ni även ställa hårdheten i själva dämparen. Så man kan ha mjukt eller hårt då, beroende på vad man har för körstil eller vad man gillar. Så att vi ska lossa fjäderbenet fram och vi ska kapa av det och montera dit det här nya då. Och så ska vi även lossa och montera dit det som sitter bak då. Och det är ju inga konstigheter, där sitter ju stötdämparen separat. Så vi kommer lossa stötdämparen och sätta dit den här mycket kortare stötdämparen då. Och den kan du ju även justera höjden på. Det gör man ju med den här ringen då, och så medför det ju hakverktyg då som du hakar loss och lossar ringen för att kunna skruva i och ur stötdämparen och justera höjden här. Och det är samma på fjädern då, den är ju betydligt kortare på den här. Och du har samma möjlighet här då med att kunna justera in och ut det här fästet då för att kunna justera upp och ner fjädern. Men vi ska ta och börja med att riva ner fram, så vi ska först av med hjulet och så ska vi av med bromsok, vi ska ta bort skivan och så ska vi även lossa kulleden och styrleden då. För att sedan kunna lossa det här alltihopa och lossa på skruvarna uppe i motorutrymmet som håller själva fjäderbenet. Så då kan vi börja med, när vi har fått bort hjulet då, så ska vi lossa på bromsoket. Och det sitter här bak då på 2 stycken 10 mm insektsskruvar. Jävlar. Vi trycker tillbaka kolven lite i bromsoket. Kolvarna sitter ju dubbla i den här. Så där, då har jag fått bort eller löst bromsoket, så då ska vi hänga upp det på här inne. Vi kan ju inte hänga upp det i fjäderbenen som man kanske hade gjort annars. Så, då har vi släppt på bromsoket och då är det dags att släppa på spindelleden då. Och då kommer jag släppa på den biten då som sitter upp i spindeln, eller upp i fjäderbenet. Så då har vi 2 stycken 17 mm bultar då, en på den här sidan här och så en på den andra sidan där då. Det som är lite tråkigt på den här bilen, att alla bultar jag har lossat hittills har inte varit något problem. Vi får väl se, nu när jag sagt det så lär väl någonting fastna. Så, eller gå av.
Där har vi den och en till här då. Så, då har vi fått loss det, och innan jag lossar styrleden här då och den blir alldeles lös så ska vi ta bort bromsskivan. Och bromsskivan måste man ju inte ta bort för att göra det här, men den blir ju betydligt enklare att ha att göra med utan bromsskivans vikt då. Och vi kommer även att byta ut bromsskivorna och bromsklossarna, så det är ingenting jag kommer spara på. Så det är bara att hamra lös dem. Så, och då såg jag att även spindelleden lossnar då från här nere. Så den, om den inte gör det då får man ju banka och slå runt omkring här inne då, och samtidigt försöka bända ner länkarmen här. Men nu är den som sagt lös, så att det är ingenting vi kommer behöva göra. Jag ska ta och svänga om och lossa på styrleden. Och då är det en 19 mm där. Så ska vi se om vi kan slå lös den. Eventuellt kan vi ju behöva hålla emot på toppen här då. I och med att det är en led så kan den ju snurra. Men vi ska se om vi inte kan lossa den här ändå med lite kraft. Ja, den släppte ganska lätt, tror jag. Eller så snurrar det bara. Nej då. Den släppte. Och det är här man får hålla koll på bulten här då, så att inte den bara snurrar med. För då behöver du ju ha någonting att hålla emot här då, en skiftnyckel eller en tång eller någonting då på i ovankant. Så brukar jag då lossa på den här lite grann och sen ta ett spärrskaft med hylsa på och fortsätta skruva. Då ser man ju fortfarande gängerna under själva muttern då. Så när man sätter på hylsan här då så ser man fortfarande här nere om det skulle snurra med. Så. Och de här sitter ju koniskt pressade uppåt. Så att det vi får göra nu är ju att slå lite på sidan här då, här uppe, akta damasken. Och se till att vi får löst den då. Sådär. Och då har vi allting löst här nere. Vi ska bända ner den här så att den hänger i bultarna där uppe. Och sen ska vi sänka ner bilen lite grann och lossa dem uppe i motorutrymmet då. Så, då är det löst. Då ska vi bara släppa på dem uppe i motorutrymmet då. Så att då sänker vi ner bilen. Då har vi två muttrar här uppe som håller själva fjäderbenet då. Vi ska lossa på dem och det är nummer, vad var det? 17 mm hylsa. Och nu får man ju vara beredd när man har lossat ena, för då kommer ju fjäderbenet släppa. Så där, då har vi fjäderbenet löst då, och
då behöver vi komprimera fjädern då för att kunna släppa på fjäderbenslagringen här uppe. Och då behöver vi en fjäderspännare. Den här kommer från Pela Tools, så behöver du en sån. Då finns det länk i beskrivningen till det. Så vi börjar med att sätta fast fjäderbenet i skruvstädet här då. Där. Då vill jag ta ett så stort grepp om fjädern som möjligt så jag kan komprimera den. Så ska jag ta på översta varvet här då och även på lägsta varvet här då. Det, om jag kommer åt där får jag hoppa in ett varv då. Ja, så där, då har jag satt fast fjädern i fjäderspännan. Och då kan vi släppa eller dra ihop ytterligare den här för att trycka ihop fjädern. Så där, då har vi fjädern lös här då, det är ingen mer spänning på topplagringen. Så då kan vi släppa på bulten här då. Så, då kan vi släppa på spänningen av fjädern då. Då har vi som sagt fått bort fjädern och det är dags att lossa på själva stötdämparen då som sitter inskjuten i den här. Den har väl sett sina bättre då, den här stötdämparen. Men för att göra det då ska vi lossa på den här muttern då som sitter här. Och det finns det ju säkert ett specialverktyg för att göra, men vi behöver en ganska stor polygrip då för att släppa på det här. Där gick ju också oförskämt lätt. Annars då, om de här som de brukar har rossat fast rejält, då kan man ju även borra ett hål igenom då, typ här uppe. Och sedan tömma stötdämparen då på olja. Då är vi klara med den biten. Då ska vi vända på det här och så ska vi kapa av det då, ganska långt ner här. Då gör vi en markering här då på 5 centimeter ifrån botten. Och så ska vi kapa av här då med rondellen. Tyvärr så räcker inte mitt blad på kapen så vi får köra med en hederlig såg den sista biten här. Ja, och då är det dags att svetsa det här då. Och det gör man ju här ner till som sagt. Och då har du en liten urgröpning här på själva coilovern och den ska ju vara då inåt. På den här då
så att den ligger emot insidan där man inte kommer åt och svetsa. Och sen svetsar man då hela vägen runt här nere. Först ska vi ta och rengöra den här lite grann så att vi får på den. Så där, då har jag rengjort röret här. Så ska vi se. Så. Då har vi fjäderbenen nere på sin plats där då kan man bara, den fastnar ju liksom i det här läget då. Då ska den ju vara så nära kanten här nere som möjligt så man får rengöra och ta bort allt skräp då som är. Och så lägger man en svets runt hela här inne då. Nu har inte jag svets så att jag kommer lämna iväg det här till en kille som får fixa det. Men då kan man ju såklart, i och med att de här är justerbara, då gör du ju det genom att släppa på. Dels kan du justera själva fjädringen, så du kan justera upp och ner i fjädern här då med de här två låsmötterna. Och sen kan du även justera stötdämparen i den här. Så du kan höja och sänka den här då. Nu är den nästan i botten som man kan se här inne. Så vi ska släppa på den och så ska vi ta loss hela den här då. Och bara skicka iväg det. Så blir det lite lättare att ha att göra med. Se om jag släpper där. Så det här är ju allting du kan justera nu då. Du kan ju till och med justera upp lite till också. Man får vänta med det då tills man har fjäderben på plats så att den här biten som sticker upp då ur lagerhållaren också får plats i den här då. Men här har vi den då. Och som ni ser så är det ju gängat på insidan här då för att gängas på själva stötdämparen. Så vi tar den här och sätter dit den och skickar iväg det där på svetsning tillsammans med den andra då, så jag ska ta och demontera den också. Ja, då har vi fått tillbaka fjäderbenen ifrån svetsningen då. Och så här blev det. Då har vi lagt en svets då runt hela vägen här nere. Så att det som återstår att göra nu då, det är att montera tillbaka det här. Så att då behöver vi skruva tillbaka självaste fjäderbenen då i den här strumpan eller vad man ska säga. Då kan du ju som sagt justera fjäderbenet med dels med längden här då på hur mycket du skruvar ner den. Och du låser ju fast dem med den här muttern och på de här två muttrarna så släpper du ju på spänningen i fjädern och så skruvar upp de här, då blir bilen också lägre. Men först ska vi ner med den här och sen ska vi då mäta avståndet emellan den här muttern och den här muttern så att vi får lika på båda sidorna fram. Så skruva ner den här så långt det går. Eller ja, tills muttern tar i. Så ska jag mäta avståndet på den andra sidan. Sedan hade jag 57 emellan här så den ska skruvas ut lite grann då. Och sen får man ju justera i efterhand då när man sänkt ner bilen då så ser hur mycket man vill ha. Ja, men om man vill höja eller sänka mer då. Jag tror att det blir ganska lagom. Så där. Och då ska vi tillbaka med det här på bilen. Så då tar vi det och monterar tillbaka. Så tar vi bort muttrarna som sitter här då. De ska sitta på ovansidan. Och sen kan vi justera det här då. Och då håller jag fjäderbenet så som det ska sitta på bilen. Och så vrida runt den där. Så. Ska vi börja med att sätta dit muttan för styrleden då.
gängerna gjorde de inte där. Och då kan vi se att gängerna snurrar med. När jag drar in där, så då behöver vi ha en mothåll. Och då finns det en liten pigg uppe på här. Jag tar med. Håller den med skiftnyckeln, eller så kan man ju också sätta tryck med en domkraft eller någonting underifrån. Nu kör vi med skiftnyckeln här. Har jag gjort det, då kan vi montera tillbaka eller sätta dit Q-leden då. Nu ska den. Och då ska Q-ledens muttrar dras till 30. Och sedan vinkeldras 90 grader. Där var det då. Och styrledens mutter ska dras till 60. Och så ska de här dras. Och ska de här dras då 90 grader. Så att det blir ju så att den står rakt hitåt då. Och så dra åt övre muttrarna här då till fjäderbenet. Och då ska de dra sig 40 Newtonmeter. Ja, och för att justera här då tänkte jag visa på bilen. För först måste vi låsa de här. Och då får du ju med de här två verktygen. Du får även med ett tredje lite mindre verktyg, och det är ju för dämparen bak då. Det är samma, det bygger på samma princip där då. Med att du kan justera upp och ner själva stötdämparen. Men för att låsa, dels du behöver ju båda för att kunna låsa den övre. Men den nedre då, så har du ju en som är större, den passar inte. Och så är det en som är lite mindre, och den går ju då. Och greppar tag där, och så man kan låsa fast den där riktigt. Så har vi den där lös, så måste vi hålla emot på den övre. Sådär. Och då sitter de här låst då. Och sen ska man justera någonting. Då är det ju dels, har man kört en stund, använt dem och varit ute i grus och dynga. Då måste du ju först rengöra alla gänger väldigt noggrant så att du inte får massa grus i dem. Och sen släpper du loss dem med verktyget. Så. Och snurrar upp till den höjd du har här. Och så kan man vrida hela fjäderbenet då för att kunna justera upp och ner på dämparen. Då kan vi köra igång med bakdämparna och fjädern. Och vi måste ju såklart börja med att ta bort hjulet. Eller
man kanske inte måste, det kanske går att komma åt ändå, men vi gör det för enkelhetens skull. Och då kan vi komma åt den här lilla gummipluppen som sitter här då, som täcker ena bulten till stötdämparen. Och då har vi en 17 mm här då. Nej, vi hissar oss och släpper ut på den där nere istället, så får vi ta ut den. Och då har vi 19 mm på muttern här ute då, och 17 på bultskallen på insidan. Vi måste hålla emot. Så. Nu ser jag inte kan få ut den där då, kunde vi. Så. Och när vi lossar där då så ser ni till och med så får man lite utrymme att flytta ner hela bakaxeln. Så lossar vi fjädern. Så ska vi lossa på muttern då, som håller den här uppe. Så där, då har vi den gamla fjädern här då och lös. Så då ska vi börja montera dit de nya grejerna istället. Och då behöver vi inte ha kvar någonting utav det här gamla. Och då har vi fjäderfästet här då, som den ska vila i, den nya toppen. Så sitter en bult här som man kan ta bort muttern på. Och så har vi bulten då på insidan. Man tar brickan därifrån, stoppar i den där, och så använder vi den här muttern, för det här är en specialmutter med distans, så då når inte den, utan då får man använda den här då som följer med. Så ska vi stoppa in det på den här, ja, och ni ser ju vilken sida som ska vara uppåt, och det är ju den här platta sidan och så den här gummipackningen emellan. Och då ska vi dra åt den enligt moment, och det ska vara 48 på den övre muttern där. Och då kan vi sätta dit fjädern då, och då ser vi på den här gummitutan där nere vart änden ska vara. Så. Och medan den är där då så kan vi sätta dit stötdämparen. Och de här är ju ställbara då i 30 lägen. Hårdheten på själva stötdämparen. Och nu sitter den upp till då. Så att då måste man justera det här innan man sätter upp den. Och jag vill ha den då 10 steg från det mjukaste. För att se då. Får man börja testa där och se om det känns okej. Så då har vi den på den mjukaste. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Och så kan vi upp med den då och montera den. Så där drar vi inte den allt för hårt så vi fortfarande kan justera lite, och så tar vi bulten till den nedre.
Du satt i bulten från insidan, så vi ska ta hissa upp det här då så att det hamnar i läge. Och då kan vi släppa på den här. Så sitter den. Och då kan vi se här då att fjädern är lite lös. Och då justerar jag ner på övre fäste då, så att den får, ja, så att den sitter fast. Så där. Nu är den ju inte belastad någonting, så att den kan ju röra sig lite grann, men jag tror att det där blir bra. Då får man justera efter då och se hur låg eller hur hög man vill ha bilen. Och här kan man ju justera till för hand då, och sen när det ska dras åt så får du ju med de här nycklarna, och då är det en liten och en stor, och det är samma på de där, så det är en liten då och en stor då för att hålla emot. Så. Ja, då har vi monterat coilovers på våran 745 från 1985. Och det kräver lite jobb, men det är ju roligt när man kan justera den precis som man själv vill. Nu ska jag ta och byta bromsarna runt om här, och sen ska vi på med ett par flångnya hjul på den här, för den ska ju som sagt med på mässan då på Elmia och stå våran monter. Så vi ska på med lite nya fräscha bromsar, och så får vi se hur det ser ut när vi sänker den då, om vi behöver justera någonting kanske. Ja, då har vi fått på hjulen och sänkt ner den, och jag tycker det ser ganska lagom ut fram och bak. De kommer ju sänkas lite mer och när dämparna och fjädrarna sätter sig riktigt, så att jag tror att det här blir en väldigt bra höjd då. Får vi se när vi är ute och kör lite grann. Sen är det alltid rekommenderat att göra en hjulinställning efter man har varit och rört och ryckt i hjulupphängningen. Så att det ska den här iväg på nu då, så vi inte sliter däck eller något sånt där. Minimera där då så mycket som det går. Men det var allt för den här videon. Tack för att du tittade. Ha en bra dag.